Nu är äntligen allt detta med autogiro klart! Fy 17 vad mycket jobb det har varit och inte helt lätt att förstå alla gånger kan jag ärligt säga. Men jag tror att det ska gå lättare i framtiden i, i takt med att jag blir erfarenare hur man gör. Eh, nu har jag gjort så här att på kursportalen finns denna urtiga prenumeration och för alla nya så kan man köpa prenumerationen för 149 kronor eh, och, och då får man första inlägget och sen efter det då så måste man fylla i den här autogiro-lappen och sen kommer det att rulla på med autogiro för att få nästa eh, inlägg fyra veckor senare. För er som redan har fyllt i autogiro-lappen så kommer jag nu att börja skicka ut inbjudningar till kursportalen till er mail, inbjudningar till den här prenumerationen. Så håll utkik på eran mail för det kommer där och det kommer att komma inom liksom, närmsta tiden. Jag börjar nu och kommer att fortsätta tills det är färdigt, men det kan ta ett par dagar till innan alla har fått sin inbjudan. Men nu är det äntligen klart, nu är det äntligen på gång, så håll till godo, ha så kul, för det kommer jag att ha!